pack tror jag. Ja, jag vet inte. Här i alla fall, jag måste visa. Eller ni kan se det här. Men inte min adress. Så, ja, det här paketet. Så vi kör igång och öppnar. Alltså jag är så nervös. Oh my God. Mamma! Alltså titta vad gullig! Nej men hur? Kom och titta! Men det var ju inte likadana. Nej, men den här har jag. Nej men Och den. titta den då. Och hittade du? Oj, vad hård. Och en liten croissant va? Ja. Åh gud vad roligt. Okej, jag kommer visa dem. Sen får du ha en parad med alla dina squishes. Ja. Ställ upp dem på en stol. Ja, okej, den här är den första. Jag kommer inte göra dem nu. Alltså visa dem i den här videon. Jag visar dem i en annan. Jag kommer direkt filma. Och så det kommer bli ett jättefint paket i alla fall. Jättefint tycker jag. Och den här squishin. Och så jag vet inte vad det här är. Det är typ en kattsnögubbe. Och sen var den här som var jättehård. Oj. Och sen har jag den här som jag redan har, men inte samma smiley. Sen har jag den här som var jättehård. Och sen har jag den här som jag redan har. Sen har jag den här som jag redan har. Eller jag inte har samma smiley tror jag inte. Sen har jag den här typ croissanten. Sen den här pandan. Sen har jag den här med större panda där. Ja, nu ska jag sätta på kameran igen så hejdå!